Vem mördade Olof Palme och varför? Dokument inifrån inleder ikväll en serie på 3 program av producenten Lars Borgnäs om mordet på statsminister Olof Palme. 13 år har gått sedan skotten föll på Sveavägen och polisutredningen har inte kunnat svara på någon av de viktiga frågor som finns kring mordet. I programserien som har rubriken Mannen, mordet, mysteriet presenteras nya fakta. Vi kommer att möta och få veta hur Palmes farligaste fiender resonerade. Hur hatet mot honom stegrades fram till mordet. Och vi kommer att höra Palmes närmaste medarbetare berätta om hur hans fiender fanns inne i själva statsapparaten. Kvällens avsnitt heter Det kan inte hända här. Olof Palme, fredsvännen, men också den mest hatade. Mördad på öppen gata, för många chock och sorg, men för några lättnad. De var ju inte så få som misstänkte att han var landsförrädare, alltså att han helt enkelt var sovjetisk inflytelseagent. Om hur polisen sökte den enkla lösningen, valde bort fakta för fantasier och rena önsketänkanden. Nej, jag kan inte hitta det här. Om kretsarna som aldrig granskades. Palme, han var bort först, så det måste ske genast. Någon har en jobb att göra. Jag vill ställa 2 utrikesfrågor till dig. Du är ju expert på det, tror jag. Det gäller det här u-hjälpen till Vietnam, 300 miljoner per år till en kommunistisk diktatur som ni håller under armarna, tycker jag. Sen när vi kommer hem, då knotas det upp på öronen med försvaret och att SK och ge anslag till försvaret. Då är det bara då har vi inte råd helt plötsligt. Då finns det inte pengar. Sovjets angreppskrig i Afghanistan. Under Vietnamkriget gick du ut på gator och torg och skrek och härjade mot USA. Varför hör vi inte? Varför ser vi dig inte Palme ute på gator och torg och gå med facklor i händerna? Om du ser dem som protesterar mot Vietnamkriget, när de ska säga att det var skrik, vadå? Jag menar, här är såvitt jag förstår en gata. Här är såvitt jag förstår ett torg. Och jag ropar av fullaste hjärta, Sovjetunionen bör lämna Afghanistan i fred och lämna den här land. Är du nöjd nu? Ja. Och sen är det följande. Det är knappast någon befolkning som har lidit så svårt som människorna i Vietnam. Och det är... Jag kan inte begripa de människor som ändå har kvar bilden av den lilla flickan som sprang undan från napalmbönderna. Om vi satsar pengar på att bygga barnsjukhus i Vietnam för dessa barn som har haft en sån fruktansvärd uppväxt, att detta ska uppväcka såna aggressioner bland högerelementen i det svenska samhället. I Moskva kommer jag säga att vi i Sverige vill ha goda förbindelser med detta land. Jag kommer att understryka att dessa förbindelser måste byggas på en grundval av ömsesidig respekt
för folkrättens grund. Den 15 december 1985, 10 veckor innan han mördades, tillkännagav Olof Palme att han tänkte göra ett officiellt besök i Sovjetunionen under den kommande våren. Bland hans mest hatiska fiender sågs det som ännu ett tecken på att Palme närmade sig ryssarna samtidigt som ubåtskränkningarna fortsatte. Det väckte ju oro vad syftet var med den här resan. Jag menar, de mest ytterlighetsgående trodde ju då att det var fråga om att Palme skulle överlämna någon form av hemligt material under sitt besök i Sovjet. De som inte gick så långt, däribland undertecknad, vi var ju inne på att det var fråga om ytterligare ett steg i ett närmande till dåvarande Sovjetunionen. Att tala om Palmehat, är det överdrivet? Nej, det är väl snarast bara förnamnet. Jag är helt övertygad om det. Till och med kan vi ju se det historiskt, hur på sig, alltifrån mordet på Caesar fram till våra dagars politikermord. Så det är ofta ett politiskt motstånd som ligger i grund, och ett politiskt motstånd som är så intensivt att det är ett hat. Jag kopplade ihop mordet med Palmehatet, och det var ju ganska kort tid före mordet som ett tiotal marinofficerare gick ut och praktiskt för att anklagade honom för landsförräderi. Jag menar, det har aldrig hänt medveten i en demokrati. Men är det ändå inte oroande att så pass många sjöofficerare inte litar på dig personligen? Ja, det är ju viktigare att jag kan lita på landets officerare. Kan du göra det, tycker du? Ja. Men de här har betett sig omdömeslöst och osakligt. Sen har jag ju omgått så rätt länge i finansvärlden och vet hur intensivt, hos somliga, hur intensivt Palmehatet var där. De pratade om Olof Palme som en fullkomligt avskyvärd person som skadade Sveriges intresse. Men det fanns ändå, tycker jag, en slags dov och ångestladdad stämning. Där den här Moskvaresan ändå fanns, som hängde liksom som ett mörkt moln över en del människors sinnen. Och föreställningen liksom att nu skulle Palme åka till Moskva och avgöra nationens fortsatta öden och sånt. Och det är det här klimatet som skotten på Sveavägen faller. Ja, det här är sista bilden som jag tog av Olof Palme den 28 februari 1986, klockan 2:55 på eftermiddagen. Alltså en 7-8 timmar innan han blev skjuten. Denna sista intervju gjordes av tidningen Statsanställds redaktör Ingvar Ygeman på Palmes tjänsterum i Rosenbad. John Wahlberg tog bilderna under intervjun. Jag skulle ha en bild till, sa jag. Något annat än bara där du sitter här. Kan du sitta vid skrivbordet? Nej, det tyckte han inte var något vidare roligt. Och då sa Ygeman, kan han inte stå vid fönstret, sa han. Ja, sa jag, visserligen vet jag att fönstren här är säkrade, alltså. Att det är ett säkerhetsfönster. Men man ska inte ta någon risk, sa jag. Och då sa Palme, han stod och tittade och tänkte och tittade på mig, sa han. Ja, man vet aldrig vad som finns där ute, sa han. Och nu med hänsyn till vad som sen skedde så var det ett märkbart uttalande. Kan du sätta det här på stolen? Så jag tog fram en stol och han fick sitta på armstödet. Och där fick jag då ta en annan bild som var lite annorlunda. Sen så gick vi mot dörren och då så sa han, hörru du, jag såg på listan av de som ska följa med mig till Moskva att du är med i journalistkåren och fotografkåren. Ja, det är jag, sen. Ja, men då ses vi i Moskva om inte förr, sa han. Och så gav han ett kraftigt handslag. Men det blev ju inte Moskva för honom.
Jag följde med Ingvar Carlsson istället den gången. Det var en vanlig fredagskväll så långt i alla fall. Vi var ute för att göra reportage om ungdomsvåldet i Stockholm en vanlig fredagskväll. Och vi hade med oss 4 civilklädda poliser. Och vi stod här faktiskt på T-centralen just när skottet föll. Och vi väntade på en kompis här, på ingenting. Man väntade på någonting. Man väntade på att någon ska komma. Någon som man träffar, någon man lånar pengar av. Vad tror du kommer hända ikväll då? Ja, det kan vara vanliga. Vi körde härifrån och passerade mordplatsen efter ett tag. Och där stod en polisbuss och vaktade. Och en av de här poliserna gick av och frågade polisbefälet i bussen vad som hade hänt. Sen kom han tillbaka och sa att ja, de säger att det var ett vanligt knivbråk. Det var invandrare som hade slagits. Med det beskedet så lät vi oss nöja och sen åkte vi därifrån. Men Palme var en garant för solidaritet. Jag är inte socialdemokratisk. Jag tycker att det han sa, det han gjorde med freden och säger, det är starka saker. Man kommer hit till sin här land. Det är så otroligt, man förstår det bara inte. Det har bara hänt. Det värsta som kunde hända, så är jag har ingenting mer att säga. Det är inte rätt tillfälle att säga så här, men när man har hört hur de lever ute i världen så har man tänkt så att hur kan Palme leva som han gör utan att råka ut för detsamma? För han har ju alltid utsatt sig för det stora risker och han har trampat på enskilda människor och sånt där. Så många måste jag ha hyst väldigt agg mot den. Jag kom precis hit nu. Jag ville se att det var sant. Jag trodde inte dem först. Jag var chockad. Du var tvungen att åka hit för att se om det var sant? Ja. Jag trodde inte sånt där kunde hända i Stockholm. Det var en däven stämning där, tyst. Det var ingen som sa någonting direkt, utan alla stod ju och tittade. Några grät. Och sen när man kom fram och såg blodfläcken och den här ensamma rosen ligga i blodfläcken där. Och man får ju starka minnen om en sån sak, va. Jag var helt enkelt tvungen att bekräfta det för mig själv, att det verkligen hade hänt, va. För att det var så långt borta, det var så overkligt allting, va. Hela kvällen innan det som det hände så har vi haft olika arbetsuppgifter. Kolla då restauranger, hotell och trappuppgifter. Vet du hur många som är inkopplade på det nu? Jag vet inte exakt, men det är ju i stort sett alla som tjänstgör. Vi har ju bara, det finns ju en liten utryckningsberedskap för alla i verksamheten, men i stort sett alla som tjänstgör. Trodde du att sånt här skulle hända någon gång i vårt liv? Nej. Vi hade väl hoppats för att vi skulle kunna undgå det. Det är ganska tufft. Efter mordet på Olof Palme har regeringen varit samlad under natten. Olof Palme lämnar efter sig ett stort tomrum i svensk politik. Det är omöjligt att nu sammanfatta vad han betytt för landet
och för världen. Hans engagemang och hans djupa och äkta känsla för människor som har det svårt, som lider och som förtrycks, har inspirerat så många och har skapat en känsla av stolthet hos breda grupper av vårt folk. Folk förstår vidden av vad han egentligen betyder och hur stor han är, har varit, är, var. För fredsrörelsen och nedrustningspolitik och i sig själv vilken stor människa det var. Ja, Ulf Palme var en sån stor man så man måste nästan hedra honom med att komma hit. Vad känner du idag? Jag känner att det är tomt. Det är som ett stort hål bara. Och jag kan liksom inte tro att det är sant det som folk säger har hänt. Det är så hemskt. Jag tror att vi ganska snart kommer att märka att den här hjärnan, snabbheten, överblicken, naturligtvis inte minst internationellt som Olof hade, kommer att saknas. När de sa att Palme är skjuten, jaha, så var är han? Är han i Teheran eller är han i New York? Det hade ju liksom stämt lite mer med den internationella bilden. Det är Sveavägen utanför en bio. The Prime Minister of Sweden, Olof Palme, a longtime worker for world peace, has been assassinated. Мы никогда не забудем, как много сделал Пальме для развития добрососедских отношений между своей страной и Советским Союзом. Это случилось не съезда нашего. 27-го съезда, первого съезда в годы перестройки. И весь съезд молча, минутой молчания почтил память. Я был просто потрясен, потому что я уже знал этого человека. Мы не встречались с ним, но я знал его как политика, который был известен уже в мире, и политика, который, может быть, раньше всех понял многие опасности, которые, перед которыми оказался наш мир. Vid Sveavägen, Tunnelgatan, riktas en revolver. Två skott smäller av i snabb följd. Och epoken Palme får ett abrupt slut. För oss invandrare har Olof Palme betytt oerhört mycket. Det är under hans tid som många av de reformer som ger oss lika rättigheter som svenskar tillkom. Han var en levande gestalt, en idol för många av oss. Som plötsligt försvinner, som plötsligt dödas mitt på ett öppet gata. Jag grät många dagar, måste jag säga. Jag har gråtit för när min pappa dog och när Olof Palme dog. Och fortfarande går jag varje år, 1 januari, till hans grav. Varför 1 januari? Därför vi katoliker här, åtminstone i Colombia, hade vi en tradition att besöka de döda som vi älskade 1 januari. Så jag har gjort detta under alla dessa år.
Olof Palme är död. En iskall vind drar genom Sverige med detta bud. Låt oss föra hans gärning vidare för fred och rättvisa. Vi ger aldrig upp. Vi ska inte svika dig, Olof. Det är ju så när det handlar om grova våldsdåd att vi vidtar en del rutinåtgärder. Vi kollar personer som har uppträtt i periferin av en händelse. Vi tar in misstänkta fordon och misstänkta personer. Så har skett under förmiddagen idag och så kommer det att ske i fortsättningen. Men vi har för ögonblicket inte någonting som vi bedömer som ett hett tips. Dagen efter mordet tog Stockholms länspolismästare Hans Holmér kommandot över mordutredningen. Det kom han att behålla i ett år. Holmér hade varit Säpo-chef under 6 år på 70-talet. Han var åklagarutbildad men hade ingen tidigare erfarenhet av att leda mordutredningar. Snart kom frågor om varför polisen gjort så många missar under de första minuterna efter mordet. Varför gjordes ingen ordentlig avspärrning av mordplatsen för 12 timmar efter mordet? Man har gjort en avspärrning som man bedömde lämplig när man kom till platsen, det är allt jag kan säga. Varför utvidgades den? Ja, jag vet inte, men det har funnits skäl för det också. Det gick aldrig ut något allmänt larm till poliserna i Stockholms city på mordnatten, trots att det annars var rutin vid grova våldsbrott. Många poliser som var i tjänst fick därför aldrig en chans att hjälpa till. Vi har inte deltagit i någon som helst jakt på någon mördare. Och vad kan det bero på, tror du? Ja, jag kan ha ingen kommentar till det. Hade vi fått veta att någon var skjuten i city och fått det bekräftat, då hade vi intagit en position i vårt distrikt och spärrat av så att inte mördaren hade kunnat försvunna söderut. Dagen efter mordet sökte polisens tekniker efter de avskjutna kulorna med metalldetektor och silade all snö i området. Ändå var det först dagen därpå som en privatperson hittade kulan som dödat Olof Palme. Den låg då vid pelaren, 7 meter från mordplatsen. Det var en ovanlig kula av speciell typ, kopparmantlad, särskilt lämpad att tränga igenom till exempel en bildörr eller en skottsäker väst. Jaha, får jag be att ni sätter er ner lite grann här så vi får lite lugn och ro här kanske. Det här attentatet är ett attentat utav en professionell mördare. Vem eller vilka som ligger bakom det här, det vet vi inte ännu. De här omständigheterna gör att det är troligt att arbetet kommer att ta lång tid och att det är svårt. Vem ligger bakom det här, tror du? Har du någon aning? Nej, jag har ingen som helst. Är det ett politiskt attentat eller? Jag kan inte bedöma det. Polisen arbetar nu med alla sina resurser. Jag har fullt förtroende för att de gör allt för att klara ut det. Men det var inte alla som sörjde att Olof Palme var död. Jag var så lättad och glad efteråt. Att jag, fasen, jag tyckte att det var en stor befrielse. Jag fick meddelandet mitt i natten och när jag gick ner på morgonen förbi kommunalhuset så frågade jag vaktmästaren om han inte skulle flagga på hel stång när Sverige befrias från en sån plågoande. Jag tyckte att det var någonting i stil med befrielsen från Kristian Tyrann, alltså 1523. Men det tyckte inte vaktmästaren. Den här mannen, Lars Anton Svensson, var medlem i den lilla nationella sammanslutningen Ungsvenska klubben.
Han var anställd vid landstinget i Stockholm. Jag kom till mitt jobb i vanlig ordning på morgonen och då mötte jag en gosse med partinålen, en moderat partinål. De sa att det här var väl bra och jag sa jo visst var det bra för Sverige. Och det hörde mitt eget fackliga ombud så att han gick in till chefen och sa att nu måste vi säga åt Svensson. Och sen kallade min chef på mig och då frågade han vad i helsike jag menade med att säga att det var bra för Sverige. Alltså, delad glädje, dubbel glädje eller någonting sånt. Och då lyfte de ut mig handgripligen. Fick inte ens galoscher och paraply och väska med mig. Också inom Hans Holmers egna led i Stockholmspolisen fanns det de som gladdes åt att Palme var borta. En polisinspektör ringde vid tretiden på mordnatten in till vakthavande vid Norrmalms vaktdistrikt och uttryckte sin glädje över det som hänt. Det rapporterades dagen därpå till Palmeutredningen men föranledde ingen åtgärd. Och i ett poliskontor i södra Stockholm var en grupp tjänstgörande poliser så upprymda dagen efter mordet att de firade med tårta. Så här berättar en som var där. Det var bara glädje, om man kan säga så då. Glädje över hela kulen. Och, man, det säger ju allt, man köper tårta. Man låter folk stå på himla vitparkeringar utan att... Där stod det någon som inte skulle stå där, men det blev de sett om den dagen. De var bara glada. Jag tyckte det var hemskt. Inte för att jag gillar Palme precis, men det är så där får man bara inte bära så. Fem dagar efter mordet kunde Hans Holmer meddela vad som sades vara ett genombrott i utredningen. Den här vittnet är en kvinna. Hon är tecknare. Och har tecknat ett ansikte på den här mannen. En till här. Är det här viktigaste vittnet hittills? Ja, det är det första vittnet som ger oss ett ansikte. Är det han? Ja. Va? Får vi glo på den här? Jag tycker han ser ganska allmän ut. Jag menar, som jag ser det så ser jag det som en utlänning. Som jag tittar så här. Du, vilket land är han ifrån? Ja, det vet man inte. Jag vet bara, men det kan man ju dra vissa slutsatser med utseendet där man kan komma. Jag ser inte så. Som en huvudhypotes att det är utseendet på mördaren. Det finns inget annat, så vi har liksom inget konkurrerande intresse. Ja. Örebro och jag brukar ibland roa oss med att göra upp någon slags 10-topplista över de värsta dumheterna och misstagen som gjordes i början av utredningen. Och din första plats, vad är det? Ja, det är fantombilden. Varför? Jo, därför det har ställt till så vansinnigt mycket trassel, de här fantombilden. För det första så har ju den här fantombilden med mördaren. Det är alltså, den bygger på en iakttagelse som en person har gjort av en springande man. Vid en tidpunkt som ligger ungefär 10 minuter efter mordet och på en plats som är, vad är det, närmare 1 kilometer därifrån. Det finns alltså ingenting som kopplar den här mannen på något sätt till brottsplatsen. Och sannolikheten för att det skulle vara mördaren, den är väldigt liten. Och att då gå ut och säga att det här är mördaren, det tycker jag är direkt att vilseleda allmänheten. I think much too early to start discussing or analyzing what has been done by the police. They are working very hard now, day and night, and I think we should rely on that they are doing their very best work, and I'm not going to take part in any criticizing of the police.